Jag ska då visa att risken att inget frö gror är mindre än 10%. Så jag tittar på, oj, jag ska byta penna här. Sannolikheten. För att ett frö gror är 80%. Då måste sannolikheten för att fröet inte gror är då resten upp till 100%, alltså 20%. Så om vi ska räkna sannolikheten för att tre frön inte gror, så får jag då sannolikheten för att det här fröet inte gror 0,20 gånger nästa frö som inte gror 0,20 gånger nästa frö 0,20. Så det här blir 0,2 gånger 0,2 gånger 0,2. Och nu svarar den här miniräknaren i grundpotensform, men då får vi skriva det här i decimalform ändå. 0,008. Upphöjt till minus 3, börja med 3 nollor och sen en 8, 0,008. Och det här är lika med 0,8%. Så svar, sannolikheten är 0,8%, vilket är mindre än 1%. Och det var det jag skulle visa här.